Hej allihopa! Öppna motorluven. Koppla loss högspänningskablarna från tändstiften. Använd hylsa nummer 16. Avlägsna tändstiften med hjälp av en tändstiftsnyckel och lägg dem på en arbetsyta för att kunna installera i motorn. Applicera ett tunt lager specialfett på gängans yta på de nya tändstiften. Använd hylsa nummer 16. Skruva fast och dra åt de nya tändstiften. Koppla tillbaka högspänningskablarna till tändstiften. Tack för att du tittar på vår instruktionsvideo. Om du gillade den här, tryck på gilla-knappen och dela den med dina vänner. Ha en trevlig dag.